Sveriges nöjdaste boendekunder finns i JM-huset Jasminen i Örebro, vilket är superkul och inspirerande. Genom åren har vi fått toppplaceringar i bostadsbranschens kundnöjdhetsmätningar. Ett bevis på att vår egensinniga idé om att lyssna på våra kunders behov och önskemål ger nöjdare kunder. Ta det här med ansvar. Vi är inte klara bara för att vi har lämnat över nycklarna till din nya bostad. Vi erbjuder även gratis hantverkshjälp. Dessutom håller vi på att ta fram ett gäng olika tjänster som du kan ha nytta av. Från flytthjälp och städning till digitalisering av ditt hem. Och saknar du något som du tror att fler skulle ha nytta av? Berätta det, så försöker vi se till att skaffa det. Bli en av Sveriges nöjdaste bostadskunder du också. Besök några av våra pågående projekt och ta reda på mer. Tider och adresser för nästa visning hittar du här.